Tack för ordet. Ja, New York-deklarationen. Global solidaritet. Det låter väldigt bra. Med delat ansvar och dubbel glädje. Man kan få den känslan när man hör er prata. Men hur ser det ut i verkligheten egentligen? Vi tittar bara inom EU. Här har vi då alltså försökt i flera år nu med frivillig solidaritet. Och det är ganska viktigt med en frivillig solidaritet, tycker jag. Men det fungerar inte, utan nu, numera så har vi en påtvingad solidaritet inom EU som snart kommer att komma upp på bordet. Det är inte klubbat ännu, men det lutar åt att vi ska ha en påtvingad solidaritet med hot om böter eller indragna fonder om vi inte tar emot den kvoten migranter som vi blir tilldelade. Jag undrar, hur ser ni på en påtvingad solidaritet? Jag tror inte på detta. Ni pratade lite här, fru Arbo, om alternativ till de som inte har skyddsbehov. Ja, som vi vet så är ju de flesta av de migranterna som kommer nu till Europa, åtminstone 70%, är ekonomiska migranter. Vilka tänker du på, de som inte har skyddsbehov? Är det de som ska söka för forskningsbidrag, studiebidrag? Vi har ju det här blåkortsdirektivet inom EU. Jag tror det är så få som 3000 per år söker om det här blåkortsdirektivet. Så jag skulle vilja veta vilka förslag ni har på alternativ lagliga vägar. Sen en annan fråga som jag ville fråga er, det är hur ni ställer er. Vi hör rapporter nu, det har säkert ni också hört, om 6-7 miljoner människor som befinner sig i Afrika, som är i startgroparna på att migrera till Europa. Jag menar, vi har hört det från olika håll nu att det är så pass många som 6-7 miljoner som vill söka sig till Europa. Hur ställer ni er där? För man ser ju befolkningsökningen i de här länderna där de flesta migranterna kommer ifrån är ju ofantlig. Hur ser ni på framtiden där? Vi säger om 10 år, 50 år med den befolkningsökningen och antalet migranter som vill ta sig till Europa. Det skulle jag vilja veta om ni har något svar på. Tack.